Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens nionde lopp, invändigt nummer ett, Good Timing. Här kommer de utifrån, mitt i banan, nummer fyra, Man Winner, favoriten som tar ledningen. Utifrån också sju, Välfällets Vilda i rygg på ledaren två, Charlie Whitted. Marksförlust i starten var det för nummer sex, Can Again. Fyra, Man Winner, ledarna var de mitt i den första svängen fram som tvåa, nu ner i rygg på ledaren nummer sju, Välfällets Vilda, galopp invändigt läge för två, Charlie Whitted. Fram som tredje gäst kommer fem, Ring My Bell, som vandrar först i andra spår. Där bakom som fjärde nummer ett, Good Timing. Fram som femte, nio, Shandon. Diskvalificerad nummer två, Charlie Whitted, Ralf Karlstedt. 500 meter passerades på 19,6. Något mindre än 1500 meter kvar till mål med favoriten fyra, Man Winner, i ledningen. Som följs ut av fem, Ring My Bell, i rygg. Tredje invändigt nu för sju, Välfällets Vilda. Fjärde invändigt ett, Good Timing. Sedan på innerspår nummer nio, Shandon, som bakom sig har 12, Alfa de Vandel. Diskvalificerad nummer 10, Beauty Bet, Bo Falsig. Varvet på kilometertiden 19,1 på ledande fyra, Man Winner, ut först i andra spår en bit ner i kön. Nummer 12, Alfa de Vandel, i rygg på ledaren följer 5, Ring My Bell, tredje invändigt 7, Välfällets Vilda. Nummer 1, Good Timing, ut i andra utvändigt fram som fyra på inne, 9, Shandon, stor lucka till de övriga. Sex hästar kvar när vi har dem ut på den sista bortre, mindre än 800 meter kvar för ledande fyra, Man Winner. Framåt först i andra spår, 12, Alfa de Vandel, ryggledaren 5, Ring My Bell, andra utvändigt ett, Good Timing, tredje invändigt 7, Välfällets Vilda, tredje utvändigt nu 9, Shandon, 1500 gick på 18,6. Då har vi dem in i slutsvängen med nummer 4, Man Winner, i ledningen har nummer 12, Alfa de Vandel. Diskvalificerad nummer 6, Can Again, Åke Svanstedt. Nummer 12, Alfa de Vandel, finns nät utvändigt. Där bakom attackerar nu i tredje spår ett, Good Timing, när klockan ringer för fyra, Man Winner, som har upploppet kvar. Bakifrån försöker nummer ett, Good Timing, att ta upp jakten, men det är långt fram till ledande fyra, Man Winner, som har 150 meter till linjerna. Kommer ett, Good Timing, mitt i banan, närmare och närmare fyra, Man Winner, ett, Good Timing, som kommer upp utsidan och går förbi Anders Svanstedt, ett, Good Timing. Resultat lopp 9, V44, V3-2. Här segrade nummer 1, Good Timing, och Anders Svanstedt. 2 blev 4, Man Winner, Thomas Urberg. 3 blev nummer 12, Alfa de Vandel, Marcus Lindgren. Ordningsföljd 1-4-12. Segrande Good Timing är uppförd av Björn och Frida Berg.
som också äger. Tränar gör Ulla Berg och i sulken sitter Anders Wanstedt som är på väg till vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning lopp 9. Varsågoda. Lopp 9 vinner Ulla Bergs tränade Good Timing med Anders Svanstedt i vagnen. Stort grattis Anders. Tack så. Lite Torvald Palema avslutning här. Ja, det gick undan. Det är en jäkligt snabb häst. Lite likheter med Torvald kanske. Ja, du har ju tränat Torvald och finns det likheter med han? Jag satt faktiskt och tänkte på det defilering att rumpan ser ungefär ut som på Torvald. Ja, det är ju bra betyg. Kan den här bli halten så bra så är det ju bra. Berätta lite om loppet. Ja, hon var inte så himla kvick iväg då, så vi kom väl lite väl långt bak tyckte jag på innerspår där. Men sen så kom vi ut perfekt i andra ytter här. Då kändes det rätt så bra, men det var väl inte förrän 300 kvar som jag kände att jag kunde vinna. Och det blev ju rätt säkert till slut tycker du? Ja, det tycker jag. Sista 100 meterna satt jag bara och fin åkte hela vägen in. Så. Nej, det var en bra insats av henne. Ja, nu ska du snart stå på egna ben. Hur känner du framför det? Det ska bli skitkul och spännande. Hur verkar det nu? Har du lite tryck på stallet redan eller? Ja, det är några gamla hästägare som har hört av sig så, men jag börjar ta tag i det när det är lite närmare in på där. Så att, men givetvis det är verkligen kul att det är folk som har hört av sig. När har du tänkt att du kör igång din egen licens? Vilket datum? 1 november. Det är dagen efter pappa lämnar in sin eller jag åker iväg då tar jag ut min. Ja, vi säger lycka till. Tack så då. Segerflering lopp 9, V44 och V32. Här kommer nummer 1 Good Timing, tränad av Ulla Berg och körd av Anders Wanstedt.